Ja, vi står här på plan C och det är snart dags mellan Västerbottens provinsbank och vilka är motståndarlaget? Riksbyggen. Riksbyggen. Och Riksbyggen har förberett sig för turneringen på vilket sätt? Träningsläger i Norrbotten 2 veckor och sen var vi på Malaga en vecka. Och Malaga, där gick det hårt åt, för här har vi en skadad fot också. Vem har vi som sitter här egentligen? Ja, vill du ha namn? Ja, precis. Ja, det är Per Göransson. Per Göransson. Vad gör du på Riksbyggen? Ja, jag jobbar som fastighetsskötare. Fastighetsskötare? Jajamän. Och vad tar du hand om för fastigheter då? Ja, det är allt från bostadsrättsföreningar till affärsdrivande lokaler. Och det är ett varierat bestånd. Varierat bestånd. Vad har du gjort med foten här då? Ja, det är tyvärr gamla idrottsskador. Det. Så att för att slippa sjukskrivning nu att chefen blir hela tiden så förebygger här. Det är förebyggande syfte helt enkelt. Du tejpar vristen i kryssskottsläge. Jajamän. Hur har det gått för turneringen hittills då? Ja, vi spelar en oavgjord men så torskar vi förra matchen. Så att vi håller oss helt flytande. Än så länge. Än så länge. Ja, hur går den här matchen tror du? Vet du något om Västerbottens provinsbank? Ja, vi har ju hört det. Vi har ju faktiskt scoutat dem rätt bra. Vi vet att de har giftiga toppar. Och att det är ett ganska solidt backspel. Men målvaktsfrågan, den är obesvarad än för er. Så att det är där vi ska sätta in stöten. Det låter ju fantastiskt, som en bra taktik. Ja, alltså. Jo, mycket bra. Lycka till! Tusen tack och detsamma!